Jag tänkte visa hur man enkelt kan göra plattformsoberoende applikationer i .NET Core. Det krävs att man har .NET Core installerat på systemet för att det ska fungera. En applikation lever i en mapp och namnet på applikationen är lika med namnet på mappen. Och kommandot som vi använder, alltid när vi ska säga någonting till .NET Core så skriver vi .NET och new heter kommandot som skapar applikationen. Och det vi får här är dels en konfigurationsfil som innehåller NuGet-paketen. Vi har källkodsfilen. Och den innehåller redan Hello World. Slutligen har vi projektfilen och den ligger i JSON-format. För att återställa paketen så skriver vi .NET Restore. Och slutligen för att köra så skriver vi .NET Run. Och där har vi kompileringen och resultatet som säger Hello World. Nu för tiden kan man dessutom göra det här inifrån Visual Studio och det finns projektmallar som innehåller en liten speciell blå symbol som då betyder att det är .NET Core. Så då kan man debugga inifrån Visual Studio och sen kompilera och köra med kommandotolken om man så vill. Och programmen som man producerar de funkar på Linux, Mac och på Windows.